Okej, god dag och välkomna till lunchklubben. Idag är det den 21 juli. Ja, Vattenfall, de gör miljardförluster efter ett misslyckat vindkraftsprojekt, läser vi om här i Samnytt och andra källor också. De har ju en vd som tjänar mer pengar än vad halva regeringen gör. Anna Borg, hon har en månadslön på, vad är det, 1,8 miljoner, va? Ja, om det ens räcker, men hon är bäst betald av alla generaldirektörer. Ja, precis. Och tydligen så kan de inte sköta verksamheten speciellt väl. Vi ser det här. Det är alltså havsbaserade vindkraftprojekt utanför Englands kust, eller ja, där i Nordsjön, som Just det. man nu drar sig ur, om jag förstått det rätt. Vi ska se vad det står här lite mera. Man vill avbryta ett stort infrastrukturprojekt, va? Och det är helt enkelt att de har ju till slut då, efter mycket om och men då, trots en generaldirektör som är überbetald, va? Så har man ju då konstaterat förmodligen att det kommer inte bli lönsamt. Det blir mycket dyrare till att börja med att bygga parken, och det här är en stor vindkraftspark. Vi pratar ju då om ett par terawatt. Om jag kommer ihåg rätt enligt artikeln här. Och det är liksom det typ lika mycket el som förbrukas av halva Sverige. Och dras ur bara. Det kostar ju pengar. Så de har ju bokstavligt talat slängt pengarna i sjön här, va. Och det är inte första gången Vattenfall utmärker sig. Tidigare var ju då den här kolkraften nere i Europa som man förlorade miljarder på. Och de som får betala de här noterna på de här inkompetenta, överbetalda generaldirektörerna, det är ju skattebetalarna. Återigen så sitter de med Svarte Petter. Och det som du säger, va, det är väl... Vi har ju pratat länge om det här med bluffen, eller bedrägeriet ska man säga då, med vindkraften. Den bokstavligt talat kostar mer än vad det smakar. Det är en bluff, och det är ett sätt för många gånger utländska bolag då, som är kineserna, att investera, men de slipper då förlust, så att säga, delen ut i det hela. Den ska avvecklas, och lite man skriver bort tydligen. Nej, man har inte plockat in det i kalkylen helt enkelt. Nej, men det man exakt, va? Vad brukar man kalla det för? Life cycle cost. Det innebär ju även avveckling av grejerna, va? Och det har man ju inte med där, utan då gör man ett nytt bolag som avvecklar. Då får man till slut, så kan man konka dem helt enkelt. Då blir staten som får betala istället. Det här är ju uträknat av jurister. Och det här håller man ju på att schackra med, va? Och det är en korrupt regering vi har. Vi har korrupta generaldirektörer, kanske inte alla, men väldigt, väldigt många i Sverige, i de olika verken och bolagen, statliga bolagen. Här ser vi effekten utav det. Historiken är ju också ganska alarmerande. Vi hade ju en centerpartist som hade makt som hette Maud Olofsson. Hon gjorde ju någon, det går under beteckningen Nuonaffären, när hon sålde av alla lönsamma delar och köpte ett nederländskt bolag med en förlust på 53 miljarder, va? Och 53 miljarder, det rycker man på axlarna av de summorna. Alltså 53 000 miljoner kronor. Och det är lika mycket, för att visualisera det hela kan jag säga, det är ungefär lika mycket som exempelvis hela svenska polisbudgeten, inklusive utbildning, lokaliteter, hela svenska polisväsendet ligger någonstans där, om jag inte minns fel. Ungefär. Intäkterna verkar inte komma från de här satsningarna. Då pratar man här om Vattenfalls resultaträkning hade kunnat se ännu dystrare ut om det inte vore för den så kallade kärnavfallsfonden. Varje år betalar energibolag som äger kärnkraft in pengar till en fond som då ska finansiera hanteringen av det utbrända kärnbränslet. Och första halvåret i år har värdeutvecklingen på den fonden varit oväntat bra. Vattenfall har därför fått
bidrag på sina investerade pengar med nästan 1,6 miljarder. Så det skulle vara mycket större siffror utan den här straffskatten på kärnkraft, va? Nej, och sen är det ju så också att man försöker ju dölja de reella kostnaderna, som man brukar säga. För alltså man brukar prata många gånger om att varje verksamhet ska bära sina egna kostnader. Och det rimmar inte med att man tar utav kärnkraftens överskott eventuellt då på en fond då, som är skattefinansierad såklart. Då. Ja, det kanske inte är för sig. Men det är avsatt pengar. Den finns ju på elräkningen, va? Så att, Ja, mer eller mindre så blir det så. Men alltså att man tar det för att dölja då ett inkompetent hantering av de övriga investeringarna i det här fallet då, det är de projekt som Vattenfall är inblandade i. Och det är ofattbart. Dessutom lurar de av då folket genom att alltså de är ju stämda, vet jag, av finska elmyndigheten också, Vattenfall, för att de har manipulerat priserna. Och vad hände i vintras? Jag tror få svenskar som har hyfsat hög elförbrukning, att de glömmer bort vad som hände i november-december förra året 2022, där det var skyhöga. Hur tittar man där? Ja, då ser man ju liksom att det är mygel. De har ju duperat summorna Vattenfall bland annat då, genom att de kan ju styra sina vattenmagasin. Så att det liksom regleras då med tillgång och efterfrågan på regn. Eller att säga, det är inte efterfrågan på regn, men det blir liksom... Och mot marknadspriset och för att tjäna pengar så att hon kan få sin höga lön, den här Anna Borg. Det är förfärligt vilken korruption vi har. Amerika. Ja. Sen har vi det här till på köpet. Facebook. Ja, det är det andra benet utav den totala ansvarslösa hanteringen utav Sveriges energipolitik sett utifrån folkets bästa. Så är det ju så. Det är ju intressant, för dels så har de ju serverhallar, ganska många stora anläggningar i Sverige har Meta då, Facebook. Och de drar in ganska mycket annonsintäkter i Sverige. Men då skickar man koncernbidrag upp till Meta och ser till att bolaget som så att säga är verksamt i Sverige bokför förluster. Och då betalar man ingen skatt på de här miljardintäkterna som genereras genom att svenska skattebetalare står för deras elnota. Och det var ju den som drog hit Facebook. Det var ju, vad jag inte, om jag inte minns fel, så var det Annie Lööf, landsförrädaren Annie Lööf. Hon såg till då. Hon skrev ju såklart inte på avtalet med skattereduktion med 99% typ. Men så är det precis som du säger, va. Och Facebook, det här som också är en artikel från Samnytt. Visst är det Samnytt, jag får med det. Ja, det går det Samnytt. Ja, det är så att säga, det är bara en av de operatörer som har fått tillstånd att bygga serverhallar och rabatterat kraftigt. Ja, sen har vi Microsoft, vi har Google, vi har Amazon, samma situation. De har kraftigt reducerade elkostnader, det är det ena. Men samtidigt så betalar de ingen skatt i Sverige. Nej, exakt. Det jag menar, det är våra skattebetalare. Hade de fått in de här pengarna, då har man kunnat sänka skatten på annat håll. Kanske på energiskatten för vanligt folk, om man säger så. Ja. Men nu får man inte in dem den här vägen på den förbrukning som de har. Det är det ena. Den andra benet då med bedrägeriet är ju det att de stjäl så mycket ström. Så bara Facebook förbrukar ju lika mycket ström som en mindre svensk stad. Jag tror inte folk begriper hur mycket det är. Och det, sen har du, som du sa, sen har du dessutom så har du Google och sen har du Amazon. Och de har ju flera, framförallt Amazon har ju i Mälardalen massor av serverhallar stora. Och det har gjort att industrier inte kan bygga ut för att producenterna klarar inte av att leverera ström. Till och med byggnadsprojekt har man fått lägga på is för att det räcker inte till. Ja. Men de här som är subventionerade, och de kan också då, som en gentjänst, alltså, så censurerar de också de som har anledning att censurera, framförallt då Facebook och Google.
som motåt prestation. Alltså man får det andra är intressanta är också att både Facebook, Google, YouTube, alla de här giganterna, Microsoft och så vidare, de går inte att få tag på. Nej, nej, exakt. De är helt anonyma, de har ingen, de har ju personal givetvis, men de går inte att få kontakt med. Det skriver Svenska Dagbladet i en artikel. Men det går ju inte heller, det går inte heller att få tag på de svenska myndigheter som har tecknat de här avtalen och de som sitter med kunskapen. Hur mycket förbrukar de egentligen? Hur mycket eller hur lite har de betalt i skatt? Och så vidare, så vidare. De vill inte heller kännas vid det här, de tjänstemännen. Nej, så men att, det kan vi ju se när du för Beijan ringer myndigheter. Va? Ja. Det går inte att få tag på någon. Det är inte mitt ansvar just det här. Och så får han beskedet att ja, det är mitt ansvar, men jag kan inte svara på frågan. Nej, precis. Okej. Okay. Sen en annan grej som jag vill tillägga, vi pratade om lite tidigare, ja du, fria medier som Sannytt, som Frihetsnytt, Fria Tider, Nya Tider, News Voice i viss mening. Det vore ju klädsamt om de uppmärksammade vad vi gör. Vi är för fasen den största och tyngsta YouTube-kanalen för närvarande i Sverige som levererar innehåll. Visserligen får jag svar från till exempel Frihetsnytt att det var ju kul att du intervjuade Douglas McGregor, men man har inte gjort någonting. Nej, jag tycker det är dåligt. Va? Vi refererar så nu också hela tiden till dem. Så de får ju, eftersom vi har då visningar då på, efter bara ett dygn, numera på över 4000 per dag på just våra nyhetssändningar. Vi pratar inte om diskoprogram här, utan vi pratar om någon form av nyhetsförmedling. Så kunde det vara klädsamt, som du säger, va? att pusha tillbaka. Grann, va? Det har ju trots allt gått 2 dagar här nu, va? Och det här är uppmärksammat på andra håll. Det var ju en sensationellt bra intervju som gjorde Håkan med Douglas McGregor. Han är ju en av de absolut tyngsta. Och det är tydligen så att den har internationellt över 170 000 visningar. I Sverige ungefär då här 13-14 000 visningar. Och, ja. Douglas McGregor i egen kanal där ligger den på, han har redigerat om det, men igår så låg den första versionen då, där med din intervju, det låg 77 000. Nu har gjort om det hela, va? Klippt om programmet lite grann, att han har flikat in det, han har haft en ett sammanhang till där, såg jag. Ja, så att då börjar räkneverket på YouTube igen då, va? Och där är uppe på 87 000, så sammanlagt så är det drygt 250 000 säkert som har sett på hans kanal på YouTube då. Och det är ju stort, alltså det är jävligt stort, va? Och jämfört med hans andra alster så ligger den här högt, alltså. Och så det här är ett allmänintresse i världen. Men grejen är den att internationellt sett så är ju det här med Sveriges NATO-ansökan ett riktigt skop, va? För att alla vet, eller de som är kunniga, de vet att Sverige genom sin neutralitetspolitik undvek både första och andra världskriget och helt plötsligt kastar sig in i den konflikt som råder. Det råder ett krig just nu och Sverige har ingenting med det att göra. Men politikerna tycker det och det här är ju förfärligt, va? Och det här uppmärksammas ju utifrån. Och en av kommentarerna, det är ju liksom det här med Turkiet och Sverige, att Turkiet har blivit nu till slut lovade att få köpa F-16 om man släpper in Sverige. Det handlar om en mutaffär, alltihopa. Ja. Paul Jonsson, Uffe Kristersson, Mats Hultqvist, Magdalena Andersson, ni är mutade. Ja, och ni riskerar svenska, vanliga, fredliga människors liv med det här dumma beslutet. Douglas McGregor sa, it's stupid. Ja, jag vet. Och sen är det till och med så att han sista avsnitt, Douglas McGregor, han pratade om att de planerar nu för ett fullskaligt krig mot Ryssland, NATO-medlemmarna. Yeah. Det är en ännu färskare, tror jag, video. Men grejen är ju den att varför det här är globalt intressant, det beror ju på att det här handlar inte om Sveriges säkerhet, va? Det här handlar precis omvänt om att
Sveriges hantering och till viss del även Finlands då, genom sin NATO-ansökan riskerar att bidra till att starta tredje världskriget. Va? För tittar man på de parametrar som fordras för att ha ett normalt krig mot Ryssland, va? Så Ryssland har ju mer marktrupper, som han säger, Douglas MacGregor. NATO, Europa och USA, ska vi tala om, de har inte alls det. De har inte tillräckligt med ammunition, de har skänkt bort alla stridsvagnar som har gått upp i rök i Ukraina nu. Så de klarar inte. Vad händer då? Då kommer desperationen in bland de här jävla hökarna och då riskerar vi att ha ett globalt kärnvapenkrig. Det är det som Sverige med dess förrädare, som du just nämnde vid namn också, va? De ska nämnas vid namn. De riskerar, därför är det här globalt intressant, det som sker här med Sveriges NATO-ansökan, för att den är kopplad till Rysslands känsla och ansvar för sitt eget territorium. De vill ha sitt land. De vill inte vara en global stat. Alltså New World. Nej, de är ju det enda stora riket i världen just nu som värnar om sin nationalkänsla. Det är bara det. Och det har provocerats nu fram då utav, jag tycker att den som ännu inte har sett den här intervjun då, som du gjorde av Douglas MacGregor, bör göra det, för han förklarar det här väldigt bra. Och vill man veta hans historia, han är pensionerad nu, va, så är den på typ 5, 6, 7, 8 sidor på Wikipedia. Han är tung, kan jag säga, va. Och det där ska man lyssna på, som en del har skrivit i kommentarsfälten. Jag har lyssnat på han nu flera gånger och jag förstår det. Alla poletter har lämnat ner på en gång, för det är ganska faktamättat, men det är ändå väldigt, väldigt auktoritärt. Jag vill säga, det är inte rätt ord. Han är trovärdig, ska jag säga. Han är extremt trovärdig. Jag har skickat en fråga till Joakim Paasikivi på Försvarshögskolan. Han som figureras väldigt mycket och ljuger som fan på SVT och TV4 och alla andra möjliga kanaler. Och frågat honom om jag kan få en intervju med honom. Det är inget svar, givetvis. Nej, han kommer inte svara. Han har ju säkert 17 grimmaktig själv, så att det går inte. Nej, det förstår jag. Det är så det funkar i Sverige, och de flesta svenska, majoritet av svenskarna, tycker liksom att de partier som sitter i riksdagen, de sköter det alldeles utmärkt. Och då kan ju ha sitt skit, rent ut sagt, kan man ju tycka. Så jag tror inte att svenska folket i gemen förstår ordentligt. Alltså kanske de i min ålder som har gjort värnplikten har en viss insikt om vad krig innebär. Det vill säga att lemlästa och döda människor face to face. Va? Alltså, alltså när du avfyrar en sån här 155 mm kanon, då vet du vilken skada den åstadkommer om du träffar. Så att, men många förstår inte det fruktansvärda scenariot som uppstår i en väpnad konflikt. Det är så horribelt, hemskt, fruktansvärt. Alla romantiska krigsfilmer och alltihopa som folk sitter och tittar på, det är inte på riktigt. Krig är på riktigt. Pang, du är död. Ja, det är precis så. Va? Det här är precis som du säger, det är bra att ta upp det, tycker jag också. Det är verkligen hemskt, va? Och sen är ju risken med alla, vi ser ju själv vilka dårar som styr världen. Titta på Biden, han kan ju knappt gå en trappa, alltså, och senil, och han ska då sitta med beslut på kärnvapenavfyrning. Problemet är upptrappningar när de känner sig trängda, de här dårarna som styr världen, och de har till sitt förfogande kärnvapen. Då kommer det gå fort. Och då är det inte heller bara en stridsvagn som skjuter ner, utan då handlar det om att vilka städer ska utplånas. Mm. Och då pratar vi om en askhög. Det fattar inte folk. Det är, som han sa, det är stor risk för ett krig. Han sa inte överhängande. Han sa ju att den är inte överhängande. Nej, just nu, men att det är en påtaglig risk. Han var rätt så diplomatisk där, MacGregor. Ja, man kan ju titta på hans kanal, titta på hans senaste video, hans bedömning om... Han är med på Redacted senaste igår kväll också. Han upprepar ju i princip då alla de här klokheterna som han gjorde på min kanal. Alltså, sanningen ligger ju där någonstans, va? Ja. Alltså...
Vi har pratat mycket om att man måste jämföra för och emot och väga argument mot varandra. Men det finns ju bara en sanning någonstans och det gäller att få fram den. Ja, exakt. Ja, jag menar, i min värld så är det också så att det handlar om att få en trovärdig beskrivning. Alltså trovärdig, det behöver inte innebära att den är sann nödvändigtvis, va? Men den kan vara mer sann i min värld än vad en annans uppfattning är. Alltså då pratar man trovärdighet, va? Och då får man ju titta på erfarenheter. Vem är det som snackar, vem är det som säger det här i en tv-studio, va? Ja, men det här är ju en tjej som är 18 år, hon har ju fan gått journalisthögskolan ju, och har precis blivit torr bakom öronen, va? Eller en sån som Douglas McGregor, va? Och kika på hans då, kallar det för CV, va? Med hans historia, va? Han, ja, eller jämför en SVT-sändning med Redacted. Ja, ja, exakt. Alltså, jag har ju ingen tv här i studion, men jag har en skärm som är 32 tum eller något sånt där. Det finns bara internet, ingenting annat. Det finns inga tv-kanaler, ingenting. Nej, det är nog rätt. Jag simmar för att kunna komma åt ishockeyn. Och jag slår ju på den stora skärmen när jag vill sitta i soffan på kvällarna, och då är det Redacted. Och jag är så jävla glad över det, för att det känns precis som om det jag drömde om i början av 80-talet. Varför kan jag inte se andra kanaler än SVT? Ja, det är sant, det är sant. Ja. Men okej, vi har ju... Det blir bra det här. Ja, jag tror det blir bra att vi rundar av här, och som sagt, vi är bedragna återigen, och hör av er, ni alternativ med er till Håkan Bergmark, eller skriv en kommentar om vad ni tyckte om intervjun av gärna mail. Min mailadress är jätteenkel, hakanbergmark@protonmail.com. Det är bara skicka mail, så kan jag förse de här alternativmedierna med program, med information som de väl behöver, för ibland så är det lite tunt på den fronten, och de behöver rätta upp kragen lite grann, alternativmedia, eller fria medier ska vi kalla dem för. Ja, alltså Bonnier och skicka något till Expressen eller Demokratnyheter, det är liksom, det är bara att kasta i soptunnan. Det finns ingen reaktion där. De är inte intresserade av någonting annat än om att det är jättevarmt i Italien och stackars turisterna där svettas. Det tycker de är det viktigaste man kan prata om. De bränner sig när de går barfota på asfalten. Ja, ja, det var bra. Okej. Ja, men okej. Då, det var ett dagsblock idag då. Och, ja, det blev lite blandat, men vi återkommer igen. Sen imorgon är det live då. Då kör vi 10:00 på förmiddag. Övermorgon. Är det övermorgon? Är det fredag idag? Det är fredag idag. Åh fan. Jag trodde det var lördag. Ja, så brukar jag också tänka eller känna. Ja, jag har varit ledig i 2 dygn, så då blir det så här. Nej, det är precis vad det är. Så här är det. Okej. Okay. Ja, okay. Vi säger då. Vi kör. Ha det bra. Hej. Ha det bra, hej.